Hallå kompisar och välkomna tillbaka till en ny del eller video av Thief Simulator. Om ni inte minns vad vi gjorde förra avsnittet så kommer jag att länka det här uppe så ni kan titta på det. Vi kom nämligen fram till det att vi ska börja hacka grejer. Var lite ny och hacka oss in i, vad var det, paddor och telefoner och grejer så vi förmodligen får mer pengar, är min förhoppning. Tack igen för att ni är här och tittar. Jag uppskattar det jättemycket. Men nu tycker jag att vi kör igång nästa video. Välkomna! Så, låt oss se till att fixa det här. Jag tror att jag la in paddan här. Så den där måste jag säkert ha. Den där är lockt och den där är lockt. Så att vi tar dem. Jag har ju som sagt fuskat lite som ni ser. Nu har jag helt plötsligt 10 000 spänn här. Och det hör ju inte till vanligheterna. By hacking tools. Det var det vi skulle göra. Utan jag har ju grindat lite, va? Off cam, så att säga. Nu ska vi se. Spännande det här ska bli. Det var den där vi skulle hacka, va? Tror jag. Eller? Var det det? Ah, ja, vi börjar med den. What? Jag ska dit. Okej. Okay. Så där. Så. Den ska ner dit. Den får vi snurra. Alltså, nej men tjenare. Vad är det här? Alltså. Så. Gör vi då. Och så gör vi så. Då kommer vi dit. Och så gör vi så. Och så gör vi så och så och så. Kolla! Boom! Okej. Okay. Binny ringer. Good work. At this rate, we'll be done with you in no time. Now, send me the tablet on Black Bay. Will do, my friend. Okej, okay, den där kan vi strunta i, för den visste vi. Det här var ju kul. Det här måste vi köra mer av. Vi kör en ny. Så... vart ska jag? Ja, jag ska ner dit nu. Det var lite olika här verkar det som. Boom! Ja, den där var ju inte så svår. Och så hackar vi en sista select. Och den ska vi ha dit. Så där går vi då. Och så går vi så. Jädrar, vilket fläng det blev där nu då. Kolla. Boom! Alltså, hallå. Ge mig att jag är nio ändå. Nu hade vi inga kvar. Så att, då ska vi se om vi kan sälja lite på Black Buy. Electronics då, eller? Nej. Där var den. Send it to me on Black Buy. Det är här jag ska göra det då. Ja, jag hoppas det. Annars hade det blivit jobbigt. Så där, jag hade inget annat där, eller? Nej, det hade jag inte. You know they buy car parts on Black Bay, right? But you gotta skill up if you want something to sell. Okej, okay. Learn car theft skill level 1. Hur ligger vi till med skills? Egentligen. Där har vi faktiskt en. Den kan vi ju lära oss då. Boom. It's best to learn from practice. I know an old car you could bring in. You know, for maintenance. Just det, for maintenance. Spännande, då ska vi se. Older cars can be hotwired. First check the electronics under the steering wheel, then you need to connect two plugs with a cable. Okej. Okay. Oh, okej. Okay. Stil Bolton 86 Classic från 104. Men först måste jag bara åka och sälja av lite, känner jag. Med, så vi drar till Pawn Shoppen. Hallå där, thank you. Kolla, då fick man lite mer ju. När man hade unlockat dem. Det var ju trevligt ändå. Då kör vi från 104 och då åker vi till Greenview och så hittar vi någon parkering, ser om vi ska sova
helt enkelt, så får vi gå dit och köra. 104 ligger där, just det. Där jag har varit förut. Minns jag. Ska vi kolla hur det ser ut med notes. Och det är alltid någon som är inne där, ja. Det är riktigt stil den där. Där är unknown. Han är inte hemma från 8 a.m. Vi borde ju kunna gå dit och reka läget nu då. Eller hur? Tycker jag. Och se om vi, hur vi ska ta oss in i the garage. Hon är ju där nu. Det är ju bra i och för sig. Vi provar. Just det, här var ett sånt lås. Ja. Hoppas jag hinner. Det är ingen som kommer nära mig, ser det ut som. Ah, eller? Alltså det här är ju väldigt enerverande. Nu smyger vi er. Lite cash finns. Cash finns. Ta lite grejer här när vi ändå är igång, va? Hur ska vi öppna garaget då, undrar jag. Vart är den där? Ah, bra, hon ligger i sovrummet nu. För garaget var en trappa ner här för mig. Åh, det är precis över! Hur i hela friden ska jag liksom sno den då? Där var knappen kanske. Tror hon vaknar då? Car lockpick gun. Ja, men herregud. Måste jag göra det också? Ja, det var ju trist. Då är det bara att göra om och göra rätt då. Att man alltid ska åka på såna här. Kom igen, kom igen. Car lockpick gun kostar 8000 spänn. Jag undrar om jag får ihop det. Om jag säljer de där grejerna jag snodde då. Vi behöver få ihop lite deg. Vilket hus var bra för att skaffa deg då? Du, 101 var ju otroligt bra, va? Där har jag inte varit inne alls mycket. Det var ju väldigt nära och bra också. Dit tycker jag vi drar. Och då tror jag att det var på natten vi var tvungna att gå in där för att det inte skulle... Så gör vi. Så gör vi. Nu så. Just det. Först här. Först ska vi göra det här. Stänga av alla kameror, allting, så vi är safe på att gå in. Sen tror jag att vi kan leta rätt på lite grejer där. Springer vi runt där. Ja, självklart är det jättemycket folk. Varför är det så mycket folk? De ser inte mig nu, va? Nu kör vi. Kom igen nu. Inget jäkla... En gura. En till gura. Ja, då är det typ fullt i vägen. Nej, nej. Det går bra. Vi kollar om vi har... One of the tenants has a gun. Ja. Det lät ju läskigt, men jag tror att vi klarar oss, va? Har de något kul här? Våra headphones. Nu var det ju asfullt i bagen. Cash. Nej.
Det var inget roligt. Ja, men toa vill jag inte vara på. Vi kollar om vi kan få tag i någon tavla eller något. Den där kanske, eller? Mycket 10 spänn. Men det var ju inte värt någonting. Men här kanske vi kan sno några car parts nu då, eller? Tror du det? Hur mycket har vi? 116 sekunder. Nej, då är det level 2, vet ni. Fanns det inte något safe här? Jo, här fanns det ett safe. Nu då. Nu kör vi. Kom igen, skynda. Ja. Och så var det tomt, för där hade jag redan tagit saker. Inventory är full. Får vi se, vi kanske kan sno platt-tvn, eller? Ja. Den kan ju ge lite. Om vi hinner 30 sek. 30 sek. Eller ja, jag kanske kan gå ut här. Kan jag det? Jaha då, det kunde jag. Och så skyndar vi oss på nu då. Och där går någon också. Såklart att det är. Du ser inte mig, du ser inte mig, du ser inte mig. Jag är jättesnabb. Oh. Oh, vi klarar oss, tror jag. Då borde vi ha tillräckligt med pengar nu för att köpa den där bilchauffräsen. Nu kommer någon där också. Men det går bra. Det går bra. Jag slänger ner den här precis innan, tänker jag. Så att han ser att jag inte har den. Så. Lalalalala. Du ser inte mig, va? Vart ska du då? Han ska ju givetvis hit då. Och sen svänga, hoppas jag. Ja! Det skulle han. Så, en platt-tv med bra. Nu kör vi. Och så ska vi ta den där förbaskade bilen. Ses om en stund. Så där hör ni dunder. Nu kan vi köpa. Car lockpick gun. Lockpick gun. Let's do it. Nu är vi på gång, hörni. Nu jädrar. Nu ska vi ta den här Bayern. Ja, just det. Han ska gå ut också. Vi gör inget misstänkt. Tjenare. Hur är läget? Är det bra? Oj, ja, förlåt. Jag ska inte stå i vägen för det. Tyckte du att det var misstänksamt? Jag ville bara prata lite, men okej. Okay. Ja. Alla kan ju ha olika känsla för vad som är... Oj. Oj. Laggång kallar vi det där. Fast inte borren kommer störa henne nu. Om det är något borrande ljud jag måste göra. Det där låter inte bra alltså. Okay. Jag hoppar in först, tror jag. Ser om jag kan tjuvkoppla den först, va? Ja då, så. Nej. Ja. Ja. Okej. Okay. Nu kör vi. Nej, men måste jag göra det igen då? Det var ju olika varje gång. Oh, kolla! Jag snodde bilen! Jag snodde bilen! Hallå där, vart ska jag nu? Stil, ska jag bara åka ut nu eller? Så. Boom, boom, boom. Här snor man en bil, remember? Yes, jag ska remember. Now you're ready for the real deal. You keep this up and you'll be a debt-free man. We left a box by your gate. Pick it up. Mm-hmm. Oj, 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 spännande. Go to Richie R204 and stick it in his bedroom drawer. And don't let him see you. Mm-hmm.
Okej. Men vad hände med bilen då? Oh, där är bilen. Vad hände? Hallå? Oj. Okej. Och här kan man meka lite med bilar, ser jag. Eller? Vad ska jag göra? Då ska vi åka dit då. Till det nya området helt enkelt. Deliver the box to Richie R 204. Oh, det här känns som rikemansområde. My money don't jiggle jiggle. It falls, I like to see you wiggle wiggle. Nej, det känns som att vi ska åka hit då. Här vet ni. Så, där går vi ut. Så skulle vi marka kamerasarna. Stod det något om. Mark the camera. Bump. Fanns det någon mer? Camera, tror ni? Vi går runt och kollar lite här. Fint hus. Fint hus får vi lov att säga. Här hade de lite mer security. De vet vad som kan hända. När Sweke är i farten, vet ni. Var det bara en kamera? Nej, där var en till kamera. Där. Där är en kamera. That's why. Där. Okej. Okay. Och en laptop. Den tar vi. The bedroom drawer. Här ska vi in alltså. Okej, okay. Här vi kör. Nej, hur mycket var den där värd då? 10 spänn. Nej. Det är inte värt. Den där kan vi kanske få med oss, eller? Vad tror ni? Tror ni vi kan få ut den här? Ja då. Kommer det ju folk som fan här? Nej. Det är detected. Nej, det blev jag inte. Ah. Nej, hon kom hem. Herregud. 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 Nu verkar faran vara över. Så nu hade det ju varit väldigt kul. Om det är så. Jag kommer inte ihåg vad jag slängde skrivaren. Men slängde jag den? Ja, jag slängde den. Slängde jag den utanför eller innanför? Nej, jag slängde den nog i ren panik någonstans där. Vi får strunta i den. Vi har placerat paketet, eller hur? Det är det viktigaste. Och så åker vi hem och kikar läget nu då. Får vi se vad som händer. You're doing all right, you know that? For the next job, go skill up on electronics for me. Yes, sir. Electronics skill 2. Är det där electronics level 2? Jag är level 17 så jag behöver levla upp lite till. Vet ni, jag tänkte på en sak som jag har varit asdålig på att titta på nu. När man är i pornshoppen och så ska du sälja någonting där i. Welcome. Då tror jag att det är ett liten ikon här någonstans om det är så här, typ den här kan du sälja på Black Bay, har jag för mig. Det kunde jag ju faktiskt ha tittat på en gång nu, men ja, ni vet. Ni får skriva, skriv gärna en kommentar om ni vet att det finns en sån ikon, för jag har för mig det. Det kanske bara var i Thief Simulator 2, jag blandar ihop det här lite. Men hörni, det blir allt för idag. Och tack än en gång för att ni tittar som vanligt, och vi kommer att fortsätta
alla fall några avsnitt till tror jag innan tvåan släpps, vilket gör att då kommer vi kliva på den såklart istället. Jag önskar en fortsatt trevlig dag, kväll eller natt beroende på var i världen ni befinner er, så hoppas jag att ni tittar på nästa avsnitt. Annars så får ni lite förslag här på videos ni kan kika på min kanal. Med det sagt så ha en bra kväll. Hej då!